Gud vad bra. Tycker du? Ja, jättebra. Jag vet inte, det bara kom till mig. Jag måste ju mixa klart och sådär. Hur gick det för det då? Alltså jag har inte så mycket just nu, men jag tänkte att du kanske kan hjälpa mig. Ja, men fan. Jag kan inte alltid hjälpa dig med såna här saker. Ja, men du har väl tid? Ja, men jag måste göra klart min låt också. 3 dagar. Hallå? Du spelar in, va? Vänta här. Vänta, min pojkvän är där ute. Han kan hjälpa. Det ska vara. Det kommer bli jättebra nu. Det är ingen fara. Så. Han ska ringa någon. Nej. Jag ska bara titta. Okej? Okay? Ja. Fick du med allt? Ja, vem var det där inne? Någon som inte vill bli störd. Men vi har allting här, eller hur? Ja, eller jag har allt. Vad har du? Men det är ju min telefon. Ja, men vi ska ju jobba på min låt. Du skulle hjälpa mig. Jaha. Ja, men det här räcker ju knappt till en låt. Och jag menar, du förstår väl? Ja, jag förstår. Bra. Då går vi in. Kommer du? Ja.